Hej och välkomna till min soffa. Vi har samlats här idag för att Kerstin har gått och gift sig med Robert. Stort grattis och lycka till med det. Mitt namn är Fredrik och jag har inte valt att skriva ett tal. Däremot så har jag tillsammans med min gode vän och kollega Robin Gossier gjort en liten film till brudparet. Jag tror att vi har med oss Robin på länk. Åh, tack Fredrik. Hallå, herrskapet, brudparet och hela konkalongen, va? Jag vill bara hälsa er välkomna till den här lilla filmvisningen då, va? Där vi då ska glädjas åt... Once you've dressed the salad, get yourself a lemon and very carefully cut the lemon in half. Could you just shut the fuck up for a minute, Jamie? Yes, I've already done the lemon thing. I'm just trying to say gratis to my friend here in Sweden. He's getting married, va? So shut up, please. Oh, anyways, Robert, Kerstin, loves you. Back to you, Fredrik. Åh, herre jävla. Hur fan, om man skulle ta sig en liten ölkorv kanske. Finns det ölkorv? Nu tycker väl i alla fall jag att det har blivit dags att kika på filmen. Och vi vill såklart varna känsliga tittare för att allt som sägs i filmen är helt och hållet sant. Varsågoda. Hallå, mitt namn är Robert O. Och nu ska ni få höra något ni inte kunde tro. Hej hej, mitt namn är Robin G. En saga som ni inte trodde att ni skulle få se. Den har allt ni kan önska er. Samma frisyr i 15 år och sex i allmänhet. Hallå, mitt namn är Fredrik J. Och vår historia börjar någonstans vid Fagerlid. Vid Fagerlid! Robert har alltid varit en kille av hög rang. Det är i alla fall vad han tror, inte bara ibland. Ja, utan alltid. Vi minns barnkalasen och ringen i bögarat. Frank bjöd på bästa droppar. Säg, har du inte bästa droppar, pojkar? Där stod ni då, 92, med något väldigt värdefullt. En gåva ifrån ovan som är din och min. Men framför allt min. Ja, Robert, då kanske du skulle kunna komma fram och säga Jemapelle, Roger. Men för fan, Lena, det heter Jemapelle Robert. Vi går i plugge, spelar krona och fightas i bambuken. Vårt gäng på råda, trimmar moppe och spanar på ännu strö. Bonjour, je m'appelle Robert. Det är så det ska vara. Wow, yeah! Vi hänger på lunar
ICQ, Passagen och MSM. Spelar in Jackass, testar första snusen och spelar som Glenn igen. Kango, Piki och Kaki Shorts. Det är så det ska vara. Torbjörn, det är ditt samvete som talar! Nice serving, John! I strid, man måste vara beredd. Är alltid på min vakt och ringer en extra bädd. En minut över och nu känns det chill. Men när jag greppar trädet och smalde till. Skit fan på mig. Ni som går runt och håller er, fattar inte grejen och ser ner på er. Jag är en känslig kille, ser det som ett plus. Jag går in och tar en dusch. I Lund, det var en fet fest. Om jag minns det rätt var det en sjukt fet fest. Baxade cykel med hjul och allt. Kände något på sadeln, det var inte kallt. Och jag skit fan på mig. Öppnade fönster, kände vinden i mitt hår. Och jag skit fan på mig. Värsta kyssen, hon lutade sig fram. Och jag skit fan på mig. Fick ditt läge, skulle lägga en straff. Och jag skit fan på mig. Luktade på tvätten. Och jag skit fan på mig. Skit fan. Jag skit fan på mig. Grabbar, kan vi inte bara sluta sjunga om bajs nu, okej? Det var något med honom och hans svarta svallande hår. Korsos kön var lång och Robert var också lång. Ta mig här och nu, jag vill ju bli din fru. Jag drar åt Singapore, hej hej. Åkte till Italia, för jag hade bästa plan. Skulle fria på Lekomo som värsta jordkloni. Jag tappar ringhelvete i vattenet. Jag glömde bort jag var hög, fy fan. Tjalalala, vem behöver ring när man har kärleken? Kom och kyss mig nu. Tjalalala, vem behöver ring när man har kärleken? Nu ska du bli min fru. Den här resan är extatisk. Den är exemplarisk. Den är hyperdramatisk. Det är Robert Svensexa! Svensexa!
vad väntar oss i Riga? Kan det vara spa med bubbelpool? Svensexan, åh, svensexan. Korta slipsen och förstilen måste vara cool. Jag fixar brudar, åh, jag fixar brudar. 19 propra korar, redo för galej. Alltid ringer mamma innan det blir stå hej. Svensexan. Mina herrar, välkomna in till vår underbara strippklubb. Nej tack, det är bra. Ingen strippklubb, åh, ingen strippklubb. Vi vill bara äta ändligt mat och ha det bra. Varannan vatten förstås, varannan vatten. Får du lov att vara likör? Nej tack, jag kör. Svensexan. Svensexan. Imorgon är en stor dag för oss båda två. Fjärilar i magen, hur ska allting gå? Hoppas att mina föräldrar kommer att vara stolta över mig och inte känna att jag är misslyckad. Vet du vad, Robert? Jag tror att du redan har de stoltaste av föräldrar. Tror du verkligen det? Ja, såklart. Kyrklockorna ringer för dig och mig. I drömmen är du redan min. Och jag finns här för dig. Jag finns här för dig med. Vi finns här för dig. Godnatt, kära vänner. Godnatt, gubben. Vi älskar dig.